Hej, jag heter Style by Mats Mats. Du är vem, sa du? Style by Mats Mats. Okej. Okay. Det är jag som bloggar, Style by Mats på 1000 okay. år. Okej. Berätta, du har en ganska härlig outfit. Är det så? Ja, det tycker jag. Nej, det var lilla jag. Som inga konstigheter. Nej, precis. Ja. Det här, hörni, mina vänner, är det här fashion? Rösta nu, tryck där nere på... Är det här fashion? Ja, här får man prova solglasögon. Det är liksom bara stoppa in huvudet. Äntligen är de här. Mintgröna. Carrera-bågarna. De här har vi väntat på nu 6 månader sedan vi såg dem på mässan nere i Paris. Det här känns verkligen superkul. Jag provar på här lite. Style by... Mats, Mats. Okej. Okay. Det här är Christer Lindarw, kära tittare. I här som Yves Saint Laurent förstår jag. Yves Saint Laurent. Mm. Det har ni inte råd med. Det är ni, nej. Hej. Vad heter du? Lin. Hej, det är jag som är Style by Mats Mats. Hej, hej Mats Mats. Du ska fixa min frilla. Ja, jag kan fixa den, men jag kan inte klippa den tyvärr. Det här är ingen riktig frisör, men det är fashion. Men det här går inte att styla, det är redan stylat. Mycket riktigt. Okej, vi tackar så mycket. Varsågod. Tack för ingenting, Goldwell. Jag som är Style by Mats Mats. Okej. Okay. Style by Mats Mats. Style mamma, kan inte du stå där istället? Hej, det är jag som är Style by Mats Mats. Hej, tjena, det är du som är du. Det här är Christian Dior. Christian Dior, det har ni inte råd med där hemma i stugorna. Jag zoomar in. Bara märket här går på 10 000. Hej. Tja, hur länge? Jag har längtat efter det. Nu är vi här, äntligen. Äntligen, förra då. Guldknappen. Guldbaggen tror jag, va?